Ja, så vi vill väl börja med att skriva in någon sorts, få upp några andragradsfunktioner. Ja, precis. För uppgiften är att vi ska hitta en integral mellan två funktioner. Precis. Så man kan, det finns några olika former. Man kan ju skriva i faktorform, till exempel. Och se till att man har mellanslag. Jag brukar tolka mellanslag som gångertecken. Jag hoppas det här funkar. Ja. Minus. Precis. Tack, Veronica. Och så borde det funka att skriva in så här. Ja, och den får vi nya glidare. Så, då ser vi. Man kan ändra lite saker. Oj! Nu ser man också hur de ändrar kvalifikationen då. Precis. Sen kan man använda, eller så kan man använda en vertexform. Nu har vi redan variabel k, vi kan få lite andra variabler. För x minus b. X och Kolla. 32. Och det gör man genom att ta allt och den siffran man vill ha. Allt på datorn alltså. Och sen Plus plus V. y. Oj, och här var det något konstigt. Vi klarar inte riktigt av det. Vi kan kalla det för V1 och V2 Vi kanske. gör så istället, det blir något smartare. Så, okej, titta. Där ser vi, här på min annan. K är då samma för båda just nu. Precis. Så när K ändras ändras båda, vilket är kanske inte optimalt om vi ska ha två stycken. Det är bara Så, för att visa formen lite grann. precis. Men vi har bestämt att vi använder summaform för dem vi håller på. Eller vi, för att vi är mest vana med dem. Ja, precis. Så det är ganska tydligt liksom vad man ser. Precis. Så den traditionella, man ska säga, den vanligaste formen är så här. Plus en konstant C. Precis, plus en konstant C. Men vi tänker skippa den för då blir det mycket svårare. Så vi har... Vi struntar den helt enkelt. Vi tar Precis. bort konstanten. Så här har vi vår första funktion. Vi glider då, så vi kan ändra lite. Och så vill vi ha en till förstås eftersom vi ska kolla integralen mellan dem. Ja. Så vi bara fortsätter i alfabetet. Alf 2 plus dx kanske. Vackert. Så, nu har vi två som vi kan ändra läka lite med. Så ser då. Vi kör lite extremvärden här. Där kanske lite negativa tal. Vi ska se om de här skär på samma ställe kanske. Jag vet inte. Det där blir fint kanske. Se om vi ser någonting. Nu är det ganska högt upp. Men titta, här har vi någon skärningspunkt. Så där vid origo verkar skäras. Och sen här, lite högre upp. Runt två någonstans. Okej. Och då vill vi ta integralen mellan dem. Då måste vi först, eftersom integralen går mellan vissa punkter, du kan inte ta integralen av hela, så ska vi hitta någon. Jag tänker skärningspunkterna är bra punkter. Så det finns då ett kommando om vi går in i punkter här. Skärning mellan två objekt. Vi klickar, så vi har båda markerade. Samma sak här. Ja, nu vill vi ta integralen. Ja, precis. Så vilken tar vi, Veronica? Vi tar integralen mellan och mellan G och F då. För G är ju den liksom som ligger överst. Och här från, då vill vi ha från punkt A. Men inte bara punkt Ja. A utan x-koordinaten av A. Vi skriver något så här. Då ska den veta att det här är det vet efter. Sen ska vi ha x-koordinaterna av B då förstås. Ska vi se att det här funkar? Och titta, här får vi ett litet... Då får vi ett värde på integralen där som de kallar för E. Vi kan dra ut det kanske. Ja, Där där har vi är den. inte så stor. Vi kan göra så att det är lite större. Tecken storleken där. Man ser lite tidigare med allting. Kanske stort här, men då har vi talet e då, så då är integralen area mellan dem. Då kan man leka lite, se vad som händer. Själva uppgiften var ju att ta reda på var integralen är 4. Precis. 4,2, så kanske jag kan hitta någonting annat. Ja, och vi hittade ju den här
Just sen vi lyste, vi ville ha integralen när man firar när med heltal, tror jag. Till precis, oj. Positiva eller negativa heltal. Så då får vi, då kan man ändra på de här gliderna kan man ändra lite saker. Till exempel så kan man se till att steglängden är heltal. Så vi slipper det här att de hoppar vänstermalare. Och så kan vi ha lite större kanske. Ja. Maximintal, så kan man ändra här. Så då slipper vi liksom bläddra igenom alla decimaler utan då kommer vi direkt från heltalen helt enkelt. Mm. Och sen när vi löst den här uppgiften då så gjorde vi det bara genom att pröva oss fram. Precis, då har vi 4,5 i närheten kanske. Oj nej, här funkar inte alls. 0,5, någonting av det kanske. Ja. Titta, där har vi ett 4 till exempel. Ja. Då kan vi se vilka funktioner hade vi det då. Okej. Så här ser det ut. När vi har dessa två funktioner är integralen. Så det här är bara ett sätt vi använder för att göra det. Sen kan man ju fortsätta leka och se om vi kan hitta några andra. Ja, nu blir det frågetecken. Förstås, det finns ingen integral. Men det finns, man kan hitta massa olika tal genom att bara leka lite. Ja. Så det gör det mycket enklare istället för att man skulle hålla på och göra det här för hand. Ja, precis. Vi behöver ju liksom inte tänka särskilt mycket utan vi bara prövar oss fram. Och sen när man har fått några värden så kan man ju använda sig av dem för att försöka hitta något samband. Precis. Så. Ja. Ja, det är lite som man kan använda jordbruk. Tack för oss. Ja.